Välkommen till Gräsklipparmannen. Det är torsdag idag. Eller så lägger vi ut den på onsdag. Jag vet inte riktigt. Men kul att se det igen i alla fall. Jo, idag ska vi har vi en Jonsered GT 2128. Men det handlar egentligen om att byta primerblåsar. Sådana här som går sönder. Som mössen är och gnager på och som det blir hål idag. Och de finns ju på en otroligt massa maskiner, va? Men vissa är... det finns ju olika utföranden om man säger så. Du kan följa med här. Antingen finns de ju i skruvkoppling. Sitter på en del Husqvarna och sådär och andra maskiner. Så. Och det är de kompletta. Eller så sitter det snabbfäster. Som du bara klickar i. Klick. Sitter också på en jävla massa olika maskiner. Eller så byter man bara den då som vi ska göra på den här nu då. Sen det här är bara primerblåsor, bara det här olika. Och jag har säkert 50 olika primerblåsor, men det blir ju en hel del konstiga maskiner också man håller på med. Men den här är inte så konstig. Utan vi behöver inte plocka ner förgasaren på denna helt och hållet. Utan vi gör det lättaste bara. Så jag tycker vi kör igång med en gång faktiskt. Så vi kan lägga trimmen på sidan. Ta bort luftfilter. Sen tar ni en 8-nyckel och så tar ni bort skruvarna här. Jag bytte lite membran och grejer på en annan maskin innan. Vi glömde filma det tyvärr. Det hade ju varit ett väldigt bra, men vi får ta det nästa gång. Det var på en Husqvarna-trim med det. Men så här gör vi i alla fall. Lätta lite på den. För det kan vara tryck i här, så lite öppna den så står det en stråle rätt i ögat på er, va? Utan öppna den lite grann bara så vi släpper trycket. Du behöver inte lossa någon slang eller någonting där, men jag gör det ändå. Jag lossar den slangen där. Så ni behöver inte ta väck förgasaren, fast det är ändå väldigt lätt att ta väck. Det är en slang till och så är det bara gasen. Men jag brukar aldrig göra det. Jag byter dem på plats så här. Det är lika lätt. Se till nu bara så ni får ner detta i ett paket. Det sitter ju ett membran där också. Så ni liksom lyfter undan det här försiktigt. Så membranet sitter fast där. Bultarna kan ni ta bort där. Så öppnar upp och ner på det. Så membranet sitter fast här. Det sitter i förgasaren ser jag där redan. Men det får sitta kvar där. Så. Den var ju kass. Och något hål i den där. Så den slänger vi. Så. Sätter vi lite ny. Så. Sätter vi på. Brickan igen där. Och med bultarna. Så. Och så är ni försiktiga med membranet där nu. Så att det glider ner eller någonting. Utan på med glasögonen med förresten. Så. Se till bara och gör så här att ni tar första gängerna där bara. Och så går ni ner till andra där. Så. Och så ska vi ner. Nu ligger den slangen och klämmer där. Så. Så. På med slangen igen. Jag brukar ta en sån här tång för det är alltid lättast. Försiktigt på med den. Så. Nu har vi en ny pump. Funkar utmärkt bra. Det ser ni, inga läckage, ingenting. Så vi hoppas att mössen håller sig borta. Jag vet inte hur många sådana vi byter varje år på olika maskiner. Det måste vara ett 100-tal eller men det gör man lätt själv hemma. Jag ska försöka visa på alla maskiner om det går. Så när vi byter det. Vi byter inte det bara för skojs skull. När vi får in en maskin åt oss så byter vi det. Ser fint ut luftfilter. Oavsett om jag gör bara det här så sätter jag inte tillbaka ett gammalt luftfilter eller ett sketet luftfilter. Jag blåser ju alltid rent eller
Eller prata med kunden om man behöver kanske byta någonting. Eller man kollar ju över maskinen lite sådär. Men det var en kort video. Men nu har vi bytt i alla fall med en bra eller en primerpåse. Så jag tror vi slänger ut den idag redan i och med att det är en sån kort video. Så får vi ha något lite smaskigare i eftermiddag. Ha det gott säger vi. Hej!